Amén. El nombre de Jesús. Jesu namn. En el nombre de Jesús hay poder. I Jesu namn finns det kraft. Amén. Amen. No hay nada imposible. Det finns ingenting omöjligt. ¿Mm? Un niño le pregunta a su padre, Ett barn frågar sin fader. le dice, papá le dice, ¿por qué Dios solo es Dios de los patos, no es Dios de todos los animales? Sonen frågar fadern, pappa, varför är Gud bara Gud över ankorna men inte över alla djur? Entonces el papá le pregunta y le dice al niño, ¿por qué tú dices eso? Le dice. Då säger hans pappa, varför säger du så? El niño le dice, porque la canción dice así, Dios de patos, que cumples tus promesas. ¿Sí o no? För att, så säger fadern till sonen, så säger sonen till fadern, för att låten går så. Guds, det går inte att översätta det där. Det är ett skämt på spanska, så det kommer inte bli någon punchline där ens. Så det är roligt i alla fall. Lo siento. Quack, quack. Pero era un chiste que me hizo acordarme de mi, bueno, algunos saben ya, pero no todos, yo lo voy a hacer público, de una anécdota de mi mujer, porque había una canción, una alabanza que dice, por la sangre del Cordero, dice, ¿cierto? La sangre del Cordero Redentor. Jag berättar om det här skämtet för att det påminner mig om en anekdot angående som min fru gav mig om Guds offerlamm. Y mi mujer alababa, decía, por la sangre del torero Redentor. Fast min fru sjöng låten fel, hon sjöng om Guds tjuroffer. Llegó mi mujer. Era para despertarlo, no. Ahora vamos a orar, amén. Oramos. Oramos. Padre, te damos gracias, Señor, Tack Fader, porque tú eres bueno y fiel con nosotros, Señor, för att du är god och trogen mot oss. porque tú nos amas För att du älskar oss. y tú, Señor, siempre quieres bendecirnos, Señor. Du vill alltid välsigna oss. Tú quieres siempre lo mejor para nosotros. Du vill alltid det bästa för oss. Gracias por esta tu palabra, Señor, Tack för detta ord. porque tú, Señor, nos vas a hablar För att du ska tala genom ordet. para que nosotros actuemos, Señor. För att vi ska kunna handla därefter. En el nombre de Jesús, I Jesu namn. amén. Amen. Amén. Comenzamos, ahora sí. Mateo 24, 14. Matteus evangeliet 24, 14. Nej, Mateo 22, 14, perdón. Matteus evangeliet 22, 14. Kapitel 22, vers 14. Dice, porque muchos son llamados y pocos escogidos. Det står här, ty många är kallade, men få är utvalda. Esta palabra significa que Dios llama a muchos. Detta betyder att Gud kallar på många, Que muchas personas han sido llamadas por Dios. att många har blivit kallade av Gud. Y cuando Dios llama, Och när Gud kallar på dig, llama para salvación. så kallar han för frälsning. Pero después que uno es salvo, Men sen när man har blivit frälst, no es que nosotros ya no tenemos que hacer nada, så är det inte bara att man ska bara vara still och inte göra någonting efter det. sino que Dios nos llama a servir Utan Gud kallar oss att tjäna en diferentes áreas i olika områden. del reino, por supuesto, I Guds rike, o de su cuerpo, de la iglesia, como le queramos llamar. eller i Guds kyrka. Muchos han sido llamados, pero pocos son los que están dispuestos a responder al llamado de Dios. Många har blivit kallade, men få är disponibla eller villiga att tjäna Gud. O sea, Dios, por ejemplo, somos todos aquí, los que estamos aquí, Dios nos ha llamado a nosotros. Till exempel vi som är här nu idag, vi har blivit kallade, Y depende de nosotros responder al llamado de Dios. och det beror på oss att om vi ska svara på denna inbjudan att tjäna honom. Porque muchas veces nosotros, esta mentecita tan chiquitita que tenemos, piensa que
cuando dicen muchos son los llamados y pocos los escogidos, es que los llamados son muchos y los escogidos son poquitos, que ya están y ya no caen más. I vårt lilla hjärna som vi har så kan vi ibland tro Que muchos son llamados att många är kallade y pocos los escogidos, och få är utvalda. y pensamos que esos poquitos ya están elegidos, ya no caben más. Och så tror vi att de här få som är utvalda, att det är bara de som kommer att tjäna och vi andra blir utanför. No debemos pensar así de que yo soy de los llamados. Los escogidos son esos que predican, esos que están viajando y predicando el Evangelio. Vi ska inte tänka på de som de få utvalda och tänka okej, men de som är utvalda, de som predikar ute bara, eller predikar där framme. Eso es mentira. Det är ett lögn. Eso es mentira del diablo. Ett lögn från djävulen. El diablo no quiere que tú creas que eres un escogido de Dios. Djävulen vill inte att du ska tro att du är en utvald som ska tjäna honom. El diablo quiere que tú creas que eres un llamado simplemente. Gud vill bara El diablo quiere que tú creas que eres solo de los llamados. djävulen vill bara att du ska tro att du är bara kallad. Pero no es así. Cuando Jesús dijo, porque muchos son los llamados y pocos los escogidos, esta palabra no tenemos que tomarla como, o sea, debemos tomarla como una motivación para nosotros. Det här ordet i Bibeln som vi läste, till många är kallade men få är utvalda, måste vi ta som en utmaning. Tiene que motivarnos a nosotros a decir, bueno, me tengo que esforzar, yo quiero ser de los escogidos. Det måste motivera mig att vilja göra saker. ¿Sí o no? O sea, no podemos ser conformistas y conformarnos con decir solamente, bueno, Dios me llamó y ahí quedé. Vi ska inte bara sätta oss där och tänka okej, jag har redan gjort mitt, låt det vara som det är bara. Sino que tenemos que esforzarnos y trabajar, hacer algo, orar más, adorar más, alabar más. Utan vi måste jobba mer på det, ta tillvara den här kallelsen och tjäna Gud. Para ser parte de los escogidos de Dios. För att kunna bli en del av de här utvalda. Porque Dios llama a muchos, För att Gud kallar på många, pero depende de nosotros men det beror på oss cómo respondemos al llamado de Dios hur vi svarar på Guds kallelse para ser de los escogidos. för att kunna bli en utvald. Yo llevo en el Evangelio no muchos años, Jag har varit i evangeliet inte så många år. y no llevo muchos años, llevo 11 años más o menos en el Evangelio. Jag har varit frälst nu i cirka 11 år. Y ¿cómo se llama? Y he visto hartas cosas, Jag har sett många saker. cosas que dan gozo Saker som ger glädje y cosas que dan tristeza también. och saker som ger olycka eller får mig att må dåligt. Gente que Dios ha llamado, Människor som Gud har kallat på, que respondieron al llamado som svarade på kallelsen y después han desaparecido. och sen har de försvunnit gradvis. Y eso Dios no quiere eso. Och Gud vill inte att detta ska ske. Pero el que sí quiere eso es el diablo. Men det är det djävulen vill. El enemigo quiere que nosotros no seamos de los escogidos. Fienden vill att vi inte ska bli de här utvalda. Por eso no debemos creer la mentira del enemigo. Därför ska inte vi tro på fiendens ord. Porque Dios nos ama con amor eterno. För Gud älskar oss med evig kärlek. Y Él quiere lo mejor para nosotros. Och han vill det bästa för dig och mig. No podemos tener una mentalidad mediocre pensando que Dios quiere ahí nomás, parejito. Vi kan inte ha en mentalitet som är medioker, som gör att vi bara är där. Ahora, vamos a entrar ahí. Cuando Dios llama När Gud kallar på dig, a alguien para que sea un escogido, eller på någon som ska bli utvald, Dios lo llama para que empiece por lo poco. så kallar dig Gud för att du ska börja med det lilla. Y a medida que, obviamente, cierto, el escogido va demostrando su fidelidad a Dios, Dios lo va a poner en lo mucho. Och med tiden då tjänaren visar viljan i det lilla,
så kommer Gud att ge dig större uppgifter med tiden. Dios siempre nos va a poner a cada uno, a nosotros, a todos, a empezar por lo poquito. Gud kommer alltid sätta dig och mig, alltid börja med det lilla. Por eso la palabra dice, en lo poco fuiste fiel, en lo mucho te pondré. Därför säger ordet att i det lilla så var du trogen och i mycket kommer jag att sätta dig. Cuando nosotros, Dios nos llama por lo poquito. När Gud, Na- Dale, no. när Gud kallar på dig och mig så är det för det lilla i början. Nadie que se convierte y al día siguiente ya es pastor, o profeta, o apóstol. Ingen som blir frälst kommer att nästa dag bli en profet eller en apostel eller en pastor. Sino que Dios tiene que empezar a tratar con la persona. Utan Gud måste börja forma dig. Hay un proceso, En process som y pågår. ese proceso es por lo poco. Och den processen börjar med det lilla. Por eso tenemos que empezar por lo poco, demostrarle a Dios que somos buenos siervos, que podemos hacerlo para Él, Därför måste vi visa Gud att med det lilla vi har fått, att vi kan utveckla det så att vi kan få större uppgifter. pero en lo poco, Med det lilla para ir avanzando a lo mucho. så att vi kan få det större saker. ¿Mm? Para llegar a ser un escogido de Dios tenemos que soportar el proceso. För att bli en utvald av Herren så måste vi kunna gå igenom den här processen. Hay un proceso que tenemos que pasar todos. Det finns en process som var och en av oss måste gå igenom. Y el proceso que yo me he dado cuenta que más nos cuesta a todos Och processen som jag själv har märkt är tuffast för dig och mig, es el proceso de la obediencia. så är det processen i lydnad. Nos cuesta ser obedientes. Det är svårt att lyda Gud. Como que se nos es difícil ser obediente a Dios primeramente y a las autoridades que Dios ha establecido. Det känns i att lyda Gud, alltid det lydnad handlar om. Y no estoy hablando ahora de las autoridades terrenales. Jag pratar inte om Guds auktoritet No hablo på jorden. de los policías, diputados y todos ellos. Inte att lyda polisen Hablo eller sånt. de las autoridades que Él ha establecido acá en su cuerpo. Utan om Guds auktoritet som han har lagt som grund här i kyrkan. Para mí personalmente pienso que las autoridades que Dios ha establecido acá en su iglesia son más importantes que las que están allá afuera. Jag tror personligen att auktoriteten som Gud har lagt här i kyrkan är viktigare än auktoriteterna som finns ute i världen. Eso no está en la Biblia. Para mí, yo en mi pensamiento personal, yo pienso que aquí, en su iglesia, porque la iglesia es la novia de Jesús, pienso que las autoridades establecidas por Dios son más importantes que las que están allá afuera. Jag känner, det är en personlig åsikt att Guds auktoritet, Guds regler här i kyrkan är viktigare än de som styr ut i världen. Pero muchas veces demostramos lo contrario. Men många gånger så visar vi det motsatta. Muchas veces somos más obedientes a las autoridades que están afuera que a las que Dios ha establecido aquí en su iglesia. Många gånger så följer vi bättre regler, auktoritet som är ute i världen än de som är här i kyrkan. ¿Mm? Para someternos a las autoridades que están allá afuera, no ponemos ningún problema. För auktoriteten som är ute i världen, eller för reglerna som finns i världen, så gör vi inga problem, vi lyder dem bara. Pero cuando tenemos que someternos a las autoridades que Dios estableció acá en su iglesia, Men när vi måste fästa oss vid auktoriteten som finns här i kyrkan, sí somos problemáticos. så är det mycket problem. ¿Mm? Y eso no está bien. Det där är inte bra. Por ejemplo, en el trabajo hay reglas, Till exempel på arbetsplatsen så finns regler. hay que cumplirlas. Man måste uppfylla de här reglerna. En la universidad hay reglas y se cumplen. I skolan, i universitetet, högskolan, så finns det regler som man måste uppfylla för att kunna gå där. Y alguna regla acá en la iglesia,
Och här i kyrkan ponemos problemas. så blir det problem när man måste följa regler. Ahí nos sale lo espiritual, ¿cierto? Y decimos, hermano, yo vivo por la gracia de Dios, no estoy en la ley. Då börjar vi med att Guds nåd täcker allt. Så jag behöver inte följa mycket av det Gud säger att vi ska följa. Pero cuando la iglesia pone reglas, no es para que vivamos por la ley del Antiguo Testamento, Men när Gud sätter de här reglerna, när kyrkan sätter de här reglerna, så är det inte för att vi ska följa lagen, så att säga. es simplemente para tener un orden, nada más. Det är mest för att ha en ordning och reda. Súper sencillo, Enkelt. súper fácil. Orden, nada más, orden. Ordning. No significa que estemos viviendo en la ley. Det betyder inte att vi lever i lagen. No quiere decir eso, ¿no? Porque hay un horario que que empieza a las 4, ¿cierto? Y hay que llegar a la hora. Y si que me emociono. Hay un horario que hay que llegar a las 4 y llegamos un poquito atrasados. Y supongamos el pastor dijera, hermano, llegó atrasado. Eso no quiere decir que estemos viviendo en la ley. Till exempel här med tiden att vi börjar klockan 4. Om pastorn kommer närma sig dig och säger vi måste börja 4, kan du tänka på tiden? Det betyder inte att vi följer lagen. Es simplemente orden, nada más. Det är bara enkelt sagt ordning och reda. Por eso hay personas sirviendo acá en la iglesia. Están los ujieres, están los profesores con los niños. Det är därför det finns mötesvärdar, folk som tjänar Gud här i kyrkan idag. Es solo para tener un orden, nada más. Det är bara för att det ska finnas en ordning kring mötet. Pero nosotros somos tan problemáticos Men vi är så problematiska que empezamos a sacar versículos de la Biblia, que empezamos a poner problemas. att vi börjar då istället ta fram bibelverser för att stödja våra motiv, våra åsikter. Y Dios no quiere que vivamos de esa manera. Gud vill inte att vi ska leva på detta sätt. Dios quiere que vivamos sometiéndonos los unos a los otros, amándonos los unos a los otros, sirviéndonos los unos a los otros. Gud vill att vi ska sometiendo. Alltså sometido. Underordna oss varandra och tjäna varandra, älska varandra. Oh. Yo pienso a veces, cuando preparo, ¿cierto? Y me pongo a pensar, ¿qué pensará Dios cuando nos ve a nosotros, ¿cierto? Discutiéndonos por estos temas? Jag tänker ibland, vad ser Gud när vi börjar diskutera de här sakerna i kyrkan? Me imagino que Él nos mira, ¿cierto? Y dirá, son un chiste. Jag tänker att Gud tittar ner på oss och säger och tänker, det här är ett skämt. Porque están discutiendo por eso y allá afuera hay gente necesitada. För att här sitter mina utvalda och tjafsar om dumma saker när det finns människor ute som behöver hjälp. ¿Sí o no? Ja eller nej? Hay cosas más importantes por las que tenemos que estar discutiendo o teniendo debates. Det finns viktigare saker som vi måste diskutera kring. Los demonios son más obedientes que nosotros muchas veces. Demoner är ibland mer lydiga än vad vi är. ¿Sí o no? Ja eller nej? Usted le dice a un demonio en el nombre de Jesús, fuera, y se va. Du säger till en demon i Jesu namn, försvinn, så försvinner den. Y le dice a un hermano, haga tal y tal cosa. ¿Y por qué yo? Mande al otro. ¿No? Men du säger till en medlem i kyrkan, kan du snälla göra det här åt mig? Varför? Gör det själv. Como que toca nuestro orgullo, ¿sí o no? Som att det rör vårt inre, vår stolthet. Pero no tiene que ser así. Men det ska inte vara så. No acá en el cuerpo de Dios, en la iglesia. Inte här i Guds kyrka, Guds kropp. Dios quiere que nosotros nos amemos, Gud vill att vi ska älska varandra. que nos sirvamos los unos a los otros, Att vi ska tjäna varandra. que nos respetemos. Respektera varandra. ¿Mm? Eso es lo que Dios quiere de nosotros. Somos diferentes, sí, pensamos diferente, claro que sí. Ja, vi är olika varandra, vi tänker olika, men Pero eso Dios sabe que eso no es impedimento para que nosotros podamos tener un trato los unos con los otros. det innebär inte att vi ändå inte kan respektera varandra och arbeta tillsammans. Amén. Vamos a leer ahora en Lucas 22, 24, y ahora sí vamos a meternos
Lucas 22, 24. Ahora sí vamos lo que Dios. Lukas evangeliet 22, 24. ¿Lo leo? Ya. Dice, hubo también entre ellos una disputa sobre quién de ellos sería el mayor. Pero él les dijo, los reyes de las naciones se enseñorean de ellas y los que sobre ellas tienen autoridad son llamados bienhechores, mas no así vosotros. Y no sea el mayor entre vosotros como el más joven y el que dirija como el que sirve. Porque ¿cuál es mayor? ¿El que se sienta a la mesa o el que sirve? No es el que se sienta a la mesa, mas yo estoy entre vosotros como el que sirve. Lukas evangeliet kapitel 22, vers 24. Det uppstod också en tvist bland dem om vem som kunde anses vara störst. Då sade Jesus till dem, folkens kungar uppträder som herrar över sina landsmän, och de som har makten kallar sig folkens välgörare. Men så skall ni inte handla, utan den störste bland er ska vara den störste bland er ska vara som den yngste, och den som är ledare ska vara som tjänaren. Ty vem är störst, den som ligger till bords eller den som tjänar? Är det inte den som ligger till bords? Och ändå är jag mitt bland er som tjänare. Det är ni som har stått vid min sida under mina prövningar, och jag överlämnar riket åt er, liksom min fader har överlämnat det åt mig. Amén. Eso es lo que dice Lucas. Solo vamos a agregar, pero no necesitáis, ¿voy a traducirlo así? Sí. Ya. Porque Mateo solo dice algo diferente, dice, como el Hijo del Hombre no vino para ser servido, sino para servir y para dar su vida en rescate por muchos. Som det står i Matteus evangeliet så står det att Guds son kom inte för att bli tjänad, utan för att tjäna. Y para dar su vida por muchos. Och för att ge sitt liv för många. ¿Ok? O sea, es el mismo versículo, solo que hay algunas cositas diferentes porque sabemos que son humanos. Voy a aclarar algo. Los discípulos eran personas como nosotros. Det är ungefär samma sak de här verserna, det är bara det att det finns lite skillnad. Lärjungarna var som oss. Entonces, por ejemplo, yo tengo una perspectiva de ver las cosas. Por ejemplo, el pastor Luis tiene otra perspectiva de ver las cosas y Moisés otra. Till exempel, jag har ett perspektiv på ett ämne, pastorn har en annan, du kan ha en annan. Entonces, yo escribo la historia de cierta manera, Moisés la escribe de cierta manera y el pastor Luis de cierta manera. Så jag skriver en historia på ett sätt, Moises på en annan, pastorn på en annan sätt. Pero eso no quiere decir que la Biblia se contradiga. Men det betyder inte att Bibeln motsäger sig själv. Es simplemente que fueron perspectivas diferentes. Det handlar bara om att det var olika perspektiv på det de såg. ¿Ok? Ok, sigamos. Entonces, en el reino de Dios sabemos que las cosas funcionan al revés, como funcionan en el sistema de este mundo, ¿sí o no? Som vi vet så vet vi att Guds rike fungerar i det motsatta hållet som världen fungerar. En el reino de Dios, el más grande es el que se humilla. I Guds rike så är den största bland oss den som ödmjukar sig själv. Pero si nosotros vemos, o sea, si el sistema del mundo ve a alguien humillado, ese no es el más grande. Men i världen så kan vi se att den som är mest ödmjuk av oss, att då är inte vi störst bland alla andra, utan vi är den minsta. La regla que utiliza el mundo para medir la grandeza Regeln som världen följer efter för att mäta storhet. y la que utiliza el Señor son opuestas, se oponen. Det världen använder för att mäta storhet och det som Gud använder för att mäta storhet, det är två helt olika saker. Porque el sistema del mundo dice que una persona grande es una persona con bienes, con terrenos, dinero, För acciones. att
I världen kan vi se att storhet handlar om den som har mest tillgångar, den som har mest rikedom. Tiene una mejor posición social, Bättre tjänst, bättre jobb, tiene más poder terrenal. mer mark, mer fastigheter. Para el sistema del mundo esa es una persona grande. I världen så är den där en stor person. Pero para el reino de Dios una persona grande es una persona que sirve. Men i Guds rike så är en stor person den som tjänar Gud. Una persona que lleva felicidad espiritual. Den som har andlig glädje. Una persona que comparte el evangelio. Den som sprider evangeliet. Una persona que bendice. Den som välsignar andra. Una persona que da. Den som ger glatt. Que prefiere dar antes de recibir. Den som ger för att vilja ha något tillbaka. Esa es una persona grande en el reino de Dios. Detta är en stor person som har storhet i Guds ögon. Pero acá en el sistema del mundo es al revés. Men i världen så är det motsatta. Ahora, el ser más poderoso que ha pisado nuestro planeta Tierra Personen som har varit störst, som har gått på denna jord. ¿cierto? La persona más inteligente que Den conocemos, mest intelligenta, smarta människan som vi känner som har gått på denna jord. nuestro Señor Jesucristo, Vår Jesus Kristus. el mismo Dios hecho carne Samma Gud som blev till kött y que habitó entre nosotros, och som bodde mitt ibland oss. Nos dejó un gran ejemplo Han lämnade ett bra, ett perfekt exempel på det här. y una enseñanza, Och man kan ta lärdom av det han lämnade åt oss. que es lo más sabio que nosotros podemos hacer, Vad är det mest visa vi kan göra? porque Él lo hizo, För att han gjorde det. siendo Dios, Och han var trots allt Gud. teniéndolo todo, Han hade allt. sabiéndolo todo, Han kunde allt. y Él vino a hacer eso, Och han kom ändå hit för att göra detta. que fue servir. Som var att tjäna. Imaginémonos, tenemos que echar a andar la mentecita que tenemos. Inbilla er det här i era tankar. Fundera kring detta. Man måste börja få igång hjärnan. Si el Dios Todopoderoso Om Gud allsmäktige vino a servir, kom hit till jorden för att tjäna, es porque eso funciona. så är detta för att detta fungerar. Es porque si lo hacemos, Det är för att om vi gör detta va a producir cosas. så kommer det att producera, det kommer att hända saker. ¿Como cuál? Como que muchos se salven. Med grundidén som är att många ska bli frälsta. Jesús lo dijo. Gud sa det. Dijo, vine a servir Jag kom för att tjäna, sa Jesus. y para dar mi vida en rescate por muchos. Och för att viga mitt liv, lämna mitt liv åt många. Frälsa mitt liv åt Si många. Dios vino a servir es porque funciona. Om Gud sa detta så är det för att det fungerar. Es porque debemos aplicarlo a nuestra vida. Vi måste applicera det i våra liv. Es porque debemos hacerlo. Vi måste göra detta. O sea, Dios nos está llamando a servir Gud har kallat oss för att tjäna en el área que sea, i vilket område än det än är. como sea. Hur än det går. Y empezamos por lo poco Vi börjar med det lilla, y avanzamos a lo mucho. så kan vi avancera till större uppgifter. Todos empezamos por lo poco. Alla här som tjänar Gud har börjat med det lilla. La hermana Rox a mí me contó que ella empezó con la escuela dominical. Vår syster Roxana Eso. sa att hon började med barnen. En el siglo, me dijo, Sí. escoya. No está, así que estamos bien, estamos bien. Ella me dijo que había empezado por la escuela dominical. Hon sa till mig att hon började i söndagsskolan. Yo me acuerdo que empecé en la cocina. Jag kommer ihåg att jag började i köket. ¿Ah? Con la hermana Julia, sí. Vår syster Julia. No está la hermana Julia. Empecé con la hermana Julia, sí, en la escuela. La hermana Julia me enseñó a tener paciencia también. Y también trabajé con el Emerson, ¿la verdad? Jag har jobbat med min syster Julia som har
lärde mig mycket tålamod. Yo no Och sabía, med cocinar, Emerson. no sabía cocinar muy bien. Jag visste inte hur man lagade mat. Y el hermano Emerson me enseñó que los fideitos con salsa yo le echaba aceite. Y él me dijo, no necesitáis, me dijo. Mirá, hazlo así. Ah, me quedan súper ahora. Emerson, min broder, lärde mig att tillaga pastan på rätt sätt. Ah, pero con el M también aprendí a hacer lasaña. Lärde mig laga lasagne också. O sea, les cuento porque si tú servías al Señor en el área que sea, tú aprendes cosas. Jag säger just detta för att vart än du tjänar Gud i det lilla så kommer du alltid att lära dig någonting som kommer vara bra för dig. No solo aprendemos a someternos a las autoridades, a tener paciencia, Inte bara att följa auktoritet och lära sig tålamod, obedecer a Dios, lyda Gud, sino que aprendemos cosas también naturales. utan lära sig också vanliga saker som är vardagliga i livet att göra. En todas las áreas podemos aprender nuevas cosas, I alla områden så kan vi lära oss något nytt. pero depende de nosotros nomás, estar dispuestos a servir a Dios y a los demás. Men det beror på oss att vi ska vara disponibla, villiga att vilja lära oss. Ujú. Nosotros tenemos un problema que a veces nosotros pensamos que somos más inteligentes que Dios o que Jesús. Vi har problemet ibland att vi tror att vi är mer intelligenta än Gud, Jesus. Y tratamos de buscar una posición, Så försöker vi söka efter positioner, como que queremos mostrarnos, som att vi vill visa oss lite, como que queremos que la gente nos vea. som att vi vill att människor ska se just dig. Pero eso lo único que provoca es retrasar lo que Dios tiene para nosotros. Men detta gör bara, eller medför bara att din progress kommer att hamna mer bakåt. Det kommer att ta längre tid för dig att komma fram till målet. Porque Dios tiene un proceso con nosotros. För att Gud har en process med ditt liv och mitt liv. Nosotros necesitamos urgente dejarnos moldear por Dios. Vi behöver akut låta oss bli formade av Gud. Necesitamos a Dios. Vi behöver Gud. No debemos pensar que no lo necesitamos. Vi kan aldrig tänka att vi kommer aldrig behöva. Vi behöver inte honom. Vi kan inte tänka Nosotros så. lo necesitamos y con urgencia. Vi behöver honom och precis nu, akut, vid detta tillfälle. Alltid. Muchas personas piensan que para servir a Dios hay que estar en una plataforma. Många tror att för att tjäna Gud så måste vi stå här framme och predika eller vara här framme. Hay que estar al frente de algo. Man måste vara framme så att folk ser dig. Y ahí recién como que dicen estoy sirviendo a Dios. Då känns det som att nu tjänar jag Gud. Pero no es así. Men det är inte så. Porque Dios nos llama para empezar por lo poco För att Gud kallar oss att börja med det lilla y avanzamos a lo mucho. och avancera till större saker. De las personas que yo he conocido, que he crecido en el Evangelio con ellos, que no son muchos, Av de människor som jag har växt upp med i evangeliet, så jag blev frälst, todos han empezado por lo poco så har alla dessa människor omkring mig börjat med det lilla. y han ido avanzando Så har de avancerat y Dios ahora los está usando. och nu idag så använder Gud dem. Es así. La forma de trabajar de Dios funciona de esa manera. Guds arbetssätt är på detta No hay, tillgång av... no hay un atajo para llegar más rápido a la cima. Det finns ingen snabbare väg för att komma till målet. Hay que ir escalando peldaño por peldaño para llegar a la cima. Man måste ta ett steg i taget i Guds rike för att kunna avancera. Y en eso poquito, en lo que Dios nos ha puesto, Och i det lilla, i varje steg vi tar, ahí Dios quiere que le seamos fiel. så vill Gud att just vid detta område som du hamnar i idag, att Aj. du ska vara honom trogen. Allí es donde tenemos que poner todas nuestras ganas, Det är där todo nuestro esfuerzo, det är där vi måste sätta all vår kraft i, all vår vilja att utvecklas i. porque Dios ahí te está mirando. För att det är där Gud formar dig just nu. Ahí es donde Dios te está viendo. Si eres fiel, si lo haces con un corazón de servicio, Det är just där Gud tittar på dig just nu. Om du är trogen, om du tjänar Gud. si lo haces por amor realmente. Du gör det av kärlek eller inte. Porque algunos lo hacen, bueno, voy a servir para alcanzar la posición que quiero alcanzar. Det finns många som tjänar Gud just nu på ett bra sätt för att de vill
uppnå en större position. Y cuando pasa un tiempo y no llegamos a esa posición, nos frustramos. Och när det går en tid och jag inte kommit upp än i detta steg som jag vill, Y es eller peor. position, Es peor. så blir vi frustrerade. Det blir värre. Porque creemos que es culpa de Dios. För att vi tror att det är Guds fel att vi inte är där idag. Y culpamos a Dios. Vi skyller på Gud. Así no funciona. Så funkar inte det tyvärr. Hay mucho poder en servir. Hay poder en servir. Det finns mycket kraft i att tjäna Gud. Porque si Jesús vino a servir y por medio de servir rescató a muchos, entonces För att om Gud kom till denna värld för att tjäna och via detta sätt så räddade han många. ¿por qué nosotros no podemos utilizar el servicio a Dios para rescatar a muchos también? Varför kan inte vi då använda samma sätt som Jesus använde? Genom tjäna Gud, rädda många. Por ejemplo, los sugieres están ahí. Till exempel mötesvärdarna är här omkring oss. Y cuando llega una persona nueva, När det kommer en ny människa ellos son casi los primeros que tienen el contacto con la persona nueva. så är det oftast de som har första kontakten med dessa människor. Si ellos lo hacen con todo un corazón de amor, ¿cierto? De servicio, Om de gör det med all rätt attityd, med kärlek, lo más probable es que esa persona entre y se salve. så är det troligen att detta människa ser detta och blir frälst. Pero ¿qué pasa si se topa con un hermano con cara de limón? Men vad händer om just detta människa som är ny kommer in och har första kontakten med människor som har ett surt ansikte? Un hermano agrio así, un hermano así con cara de simio. Ja, men att just denna människa träffar en annan som är sur. Con un hermano que lo está haciendo como por cumplir, no así como que bueno, que no me queda otra. Att man ser detta person som är i en annan värld. Entonces está la posibilidad de que la persona se sienta mal. Så är chansen stor att detta nya människa som kommer in i kyrkan kommer att känna sig förvirrad, kommer att må dåligt. La persona va a decir, si me topo con un simio adentro hay gorila, mejor me voy. Människan kommer säga, om jag träffar på en gorilla. Godzilla, ja. Gorila. Gorilla. Detta nya människa kommer att, om detta nya människa ser en gorilla beteende människa som beter sig som en gorilla, så kommer chansen vara stor att den försvinner lika snabbt. Es por eso que es importante el servir a Dios. Es muy importante. Det är därför det är extremt viktigt att tjäna Gud. Porque si Dios lo hizo, ¿por qué nosotros no? För att om Jesus själv gjorde det, varför ska inte du och jag göra det? ¿Por qué nosotros no lo vamos a hacer? Con mayor razón debemos hacerlo. Y mire ahora, vamos a ver lo que Dios hizo. Med större rätt så måste vi göra det. Med större kraft måste vi göra det. Dios nos redimió para que hagamos su obra santa. Jesus friköpte oss. Nosotros no somos salvos por buenas obras, eso está claro, ¿sí o no? Vi är inte räddade av oss själva, av våra handlingar. Pero hemos sido salvados para hacer buenas obras, ¿o no? Men vi har blivit räddade av Jesus för att kunna utföra goda handlingar. Para eso Dios nos salvó. Det är därför Jesus räddade oss. Después de salvarnos, Efter att han räddade oss, ahora es hacer buenas obras. nu så gör vi detta goda handlingar. Y eso no es ley. Och detta är inte lagen. Vamos a ver esto que es tremendo, poderoso, Vi ska gå igenom nu detta mäktiga ord. que está en el versículo de Juan 13, 4, 5. Johannes evangeliet 13, Juan 13, 4, 5. vers 4-5. Dale, léelo nomás. Det var jag. Sí. Det börjar ju på svenska då. Han reste sig från bordet, lade av sig manteln och tog en linneduk och band den om sig. Sedan hällde han vatten i ett fat och började tvätta lärjungarnas fötter
och torkade dem med linneduken som han hade bundit om sig. Miren, vamos a poner toda la atención posible a lo que Dios nos quiere decir, ¿ok? Titta nu, vi ska sätta all uppmärksamhet på just detta som Gud vill säga till dig nu. Esto es lo principal, el plato fuerte, el que creo yo que Dios me habló para que lo compartiera hoy, ¿ok? Y Dios te va a hablar, ¿ya? ¿Ok? Ten un corazón abierto y decir, Dios me va a hablar ahora, ¿ok? Detta är huvudrätten som jag ska gå igenom nu. Uy. Antiguamente, ¿cierto? Cuando Jesús está en esta situación con sus discípulos, no existían las zapatillas o los zapatos, obvio. Förr i tiden så vet vi att Nike-skor, vanliga skor som vi har idag, fanns inte då. Se usaban tipo sandalias. Man använde sandaler. Entonces, cuando llegaba un invitado a una casa, Så när det kom in en ny människa i ditt hem, el siervo de esa casa tenía que lavarle los pies a los invitados, ¿cierto? Y los invitados pasaban con sus pies limpiecitos. så skulle tjänaren av detta hus göra rent de inbjudnas fötter med vatten. Pero lo hacía la persona, la más baja de la familia, que era un siervo, ¿cierto? Detta var den som gjorde just detta var den lägsta i detta hushåll. Entonces Jesús toma esta práctica que se hacía antiguamente Så Jesus tog tag i den här saken som han gjorde förr. la toma como referencia y la aplica, ¿cierto?, a sus discípulos. Han tog det som en referens och applicerade det i hans lärjungar Para entregar una gran enseñanza en cuanto al servicio. för att visa en stor uppgift i vad det handlar om att tjäna honom. ¿Cierto? Cuando Jesús está lavando los pies a sus discípulos, yo estoy completamente seguro När Jesus tvättar hans lärjungars fötter så är jag ytterst säker på que Él no lo estaba haciendo para impresionar a nadie, att han gjorde inte detta för att imponera på någon. porque solo habían 12 ahí. Solo habían 12 För att det var bara de 12 som var där en la habitación en la que se encontraban. i hushållet som de befann sig i. Si Jesús le hubiera lavado los pies a los discípulos enfrente de la multitud que lo seguía, Om Jesus hade gjort detta, tvättat deras fötter bland många andra, entonces podríamos atrevernos a pensar que lo hizo para impresionar. då kan vi tänka oss att han gjorde det för att imponera på alla andra. Pero solo habían 12, estaban él y sus discípulos, no había nadie más. Men detta gjorde han bara för sig själv och för de som han hade omkring sig, 12 lärjungarna. Por lo tanto, tomemos lo primero que Dios quiere hablarnos. Dios nunca hizo nada para impresionar a nadie, ¿ok? Så vi tar detta första lärdom nu att Jesus gjorde ingenting för att imponera på andra stora antal människor. Många antal människor. Dios no le lavó los pies a los discípulos para llamar la atención de la gente o de ellos. Han gjorde inte det för att folk skulle titta på honom. No lo hizo para impresionar, ni siquiera lo hizo para que lo alaben o para que lo adoren. Han gjorde inte ens det för att han skulle bli upphöjd, att folk skulle titta på honom eller upphöja honom. Ese no fue el propósito de Jesús al lavarle los pies a los discípulos. Detta var inte hans motiv. Escuche bien, Jesús no lo hizo ni para que lo adoren, ni para que lo alaben. Él no lavó los pies de los discípulos para eso. Han gjorde inte detta för att folk skulle tillbe honom. Jesús lo hizo simplemente para enseñarles, o bueno, primero para mostrarles cómo servir. Jesus gjorde detta bara för att de skulle inse, för att visa hur man ska tjäna. Él les dijo a los discípulos, ustedes no entienden lo que yo estoy haciendo ahora, pero lo entenderán. Jesus sa, de förstår inte vad jag har menat gjort än idag, men de kommer att inse sanningen. Hoy nosotros sí podemos entenderlos. Idag kan vi förstå detta. Y Jesús lo que estaba haciendo era, haciéndose siervo,
mostrándole a ellos que Él tomaba la posición más baja de todas para servirle a ellos. Jesus visade att han var villig att ta den lägsta positionen i hushållet för att visa sin mening. Jesús es nuestro mejor ejemplo en cuanto a servir a los demás. Jesus är det yttersta exemplet på vad det innebär att tjäna andra. Porque Él no lo hacía para llamar la atención de los líderes en esos tiempos. För att han gjorde inte det för att ledarna i samhället skulle se honom. Él solo lo hizo por amor Han gjorde bara det av kärlek y por el servir a los demás. och för att tjäna de andra. Él mismo dijo, yo no vine a ser servido, Han sa det själv, jag kom inte hit för att bli betjänad. yo vine a servir, Jag kom för att tjäna. vine a servir, Jag kom för att tjäna dig och mig. yo vine a servir, dijo Jesús. Jag kom för att tjäna. ¿Qué vamos a hacer nosotros? Vad ska du göra? Vad ska jag göra? ¿Vamos a ponernos a discutir porque no quiero servir? Ska vi börja diskutera varför jag ska tjäna här eller här? ¿O vamos a ponernos a discutir porque queremos tener el mejor lugar para servir a Dios? Eller ska vi börja diskutera varför jag inte fick den högsta positionen? ¿O vamos a discutir porque no, yo quiero servir allí, en ese lugar? Eller ska vi börja diskutera med varandra för att jag vill ha just denna tjänst, denna position? Si hay necesidad en otro lado, Om det behövs hjälp i ett annat område då? ¿qué vamos a hacer nosotros? Vad kommer du att göra då? ¿Queremos ser imitadores de Jesús o no? Vi vill ju imitera, vi vill vara som Jesus, eller hur? ¿Queremos ser como Él o no? Vill inte vi vara som Jesus? Claro, todos queremos ser como Él. Självklart så vi vill alla vara som Jesus. Y Él dijo, yo vine a servir. Och påpekar igen, Jesus sa, jag kom för att tjäna. Entonces, si Él vino a servir, ¿por qué no servimos? Så om han tjänade oss, om själva Jesus tjänade oss, varför tjänar inte vi för? ¿Por qué? Varför? Estamos esperando que Dios nos hable, Vi kanske väntar på att Gud ska uppenbara sig på ett ¿cierto? speciellt sätt. ¿Cierto o no? Le decimos a un líder, estoy esperando que Dios me hable, que Dios me muestre. Många säger, jag väntar på att Gud ska tala till mig på ett speciellt sätt. Y ni siquiera oramos, Och vi kanske inte ens ber. ni siquiera le hemos pedido. Vi kanske inte ens ber om detta. Pero la respuesta típica, estoy orando, hermano. Men det typiska svaret är, jag ber. Estoy esperando que Dios me hable. Jag väntar på att Gud ska tala till mig. Si Jesús dijo, vine a servir, Om Jesus själv kom för att tjäna, no tenemos que esperar nada. så ska inte vi behöva vänta på någonting eller på någonting alls. Tenemos que imitarlo nomás Vi måste bara följa hans exempel y servir. och tjäna. ¿Mm? Mira ahora, pongámonos a imaginarnos el momento de la cena, ¿ok? Para que entendamos. Börja nu tänka på sista måltiden som Jesus hade med sina lärjungar. Estaban en una habitación con velitas, ¿cierto? De satt omkring varandra med ljus, Poca luz, lite ljus bara. un momento íntimo de comunión. Detta var en intim stund. Jesús quería tener ese momento con los discípulos. Jesus ville ha detta tillfälle med sina lärjungar. Ahí si usted lee antes, dice, yo anhelaba este momento, dice. Det står i Bibeln att jag önskade mig, Entonces jag väntade på detta tillfälle. Está Jesús ahí reunido con los 12, Så Jesus är där med alla 12 lärjungar. ¿cierto? Y Jesús en un momento se levanta, porque estaban sentados en el suelo. Och vid ett tillfälle så reser sig Jesus upp. Entonces él se levanta, ¿cierto? Se saca el manto, Vid detta tillfälle så tar Jesus av sig sin mantel. dice que toma una toalla, Han tar en handduk. se la pone en la cintura, me imagino yo, por aquí, no sé. Han lägger den runt omkring sin midja. Toma una fuente, Han tar en fontän, ¿cierto? La llena con agua. fyller den med vatten. Y los discípulos me imagino que deben haber quedado anodadados Och jag tror att lärjungarna blev häpnade por lo que Jesús iba a hacer. i vad Jesus var på väg att göra. Entonces, la Biblia no especifica el orden en que Jesús comenzó.
Man kan följa här exemplet som Gud följde. Pero imaginémonos, empezó con Mateo. Han började med Matteus. Y Jesús lo que tiene que hacer para lavarle los pies es ponerse así, ¿cierto? De rodillas, me imagino yo, así, y empieza a lavarle los pies. Så Jesus måste gå ner på knä och börja tvätta lärjungarnas fötter. Imagínense al Dios Todopoderoso de rodillas frente a sus discípulos, Tänk dig självaste Gud som går ner på knä och tvättar deras fötter. lavándole los pies sucios, hediondos, Tvättar deras stinkande fötter. con la uña larga porque no había cortado uña en ese tiempo. Med deras långa tånaglar, för det fanns ingen tånagelklippare då. Pero él se humilla, Men han ödmjukar sig själv. se hace la persona más baja en ese momento de todos y comienza a lavar los pies, ¿cierto? Sus pies sucios. Han blir den lägsta tjänaren i hushållet vid detta tillfälle. Luego se los seca, Sedan så torkar han deras fötter. se para, ¿cierto? Han ställer sig upp. Pasa al siguiente. Och han till nästa, samma sak där. Le tocaba a Juan. Johannes tur. Se agacha de nuevo Jesús, ¿cierto? Y le lava los pies, Han tvättar Johannes fötter. se le seca. Torkade hans fötter. Qué momento ver al Dios Todopoderoso de rodillas lavándole los pies a un hombre. Det är en mäktig bild man kan ha i sina tankar att se just detta hända. Qué tremendo, ¿sí o no? Qué tremendo, Det är så stort, qué tremendo. det som Jesus Solo gjorde. trate de imaginar el cuadro. Tänk dig den här bilden. Y lo más poderoso viene ahora cuando llega Judas. Och det mäktigaste är när han kommer till Judas. Judas. Judas era el que lo iba a traicionar. Judas var den som skulle Jesús lo sabía. Traicionar. förråda honom. Jesús lo sabía. Jesus visste det. Yo me imagino que Jesús se le vino a memoria ese momento cuando Judas lo iba a traicionar. Jag kan tänka mig när Pero él, när ¿qué Judas hace? skulle svika honom. Él se humilla y también le lava los pies. Jesus går ner och gör rent Judas fötter. Al traidor Svikaren. y le lava los pies. Han tvättar hans fötter. Imagínense ese momento. Tänk dig den där stunden. ¿Qué habrá pasado por la mente de Judas? Vad kan ha gått igenom Judas ¿Qué habrá pensado Jesús? tankar? Vad kan Jesus ha tänkt? Me imagino que miles de cosas. Många saker kunde ha gått igenom deras huvud. Pero así y todo, Jesús sirvió. Men trots allt detta så tjänade Gud ändå. Así y todo, Jesús nos enseñó a servir. Jesus visade oss hur vi ska tjäna. Pregunto, Jag frågar mig själv, ¿estamos dispuestos nosotros a servir a esa persona que nos traicionó? är vi villiga att tjäna den personen som har svikit dig? ¿Estamos dispuestos a servir a esa persona que nos va a traicionar? Är vi villiga eller öppna i att tjäna den personen som kommer att svika dig stort? ¿Estamos dispuestos a imitar a Jesús? Är vi villiga att imitera Jesus? Vilja vara som Jesus? Tal como Él lo hizo, Exakt som han gjorde. sirviendo a los demás, no importa quién, Tjäna de andra oavsett vem det än är. no importa cómo, Spelar ingen roll hur. porque ya Jesús lo hizo de la manera que nosotros no lo haríamos. För Jesus har redan gjort det på ett sätt som vi aldrig har gjort. Dios tomó la posición más baja en ese momento Jesus tog den lägsta tjänsten, positionen som finns para servir. för att tjäna. ¿Estamos nosotros involucrados en el reino de Dios? Är du eller jag involverade i Guds rike? Porque acá hay mucha necesidad. För det finns mycket behov av hjälp. Pocos son los obreros. Det finns få som arbetar. Se necesitan obreros. Det behövs tjänare. Se necesitan hombres y mujeres dispuestas a servir en el reino de Dios. Det behövs kvinnor och män som är villiga att tjäna Herren. Pero con un corazón de servicio. Men med en god hjärta. No siervos problemáticos.
inte vara problematiska. Porque venimos a servir por amor los unos a los otros. För att vi måste vara villiga att tjäna i kärlek. Dios no depositó dones, talentos en nosotros para que no los utilicemos. Gud gav inte oss begåvningar, talang för att inte använda oss av dem. O para que los utilicemos solo para conseguir dinero. Eller för att använda oss av dessa egenskaper för att tjäna pengar. Él quiere que lo usemos en el reino también. Han vill att vi ska använda det i riket. Acá esto es más importante. Det är det här det betyder mest. Una vez un hombre de Dios dijo que le habían preguntado a él, le dijeron, ¿por qué no postulas o no te atreves o no das el paso para presidente? Le dijeron a él, era un pastor. Det fanns en gång en Guds man som de frågade honom, varför ansöker inte du eller vill inte du vara president? Y él dijo, porque ya tengo un cargo más importante que ese. Och han svarade för att det finns viktigare saker. Él än sabía det. que ser pastor es más importante que ser un presidente. Han visste att det var viktigare för honom att vara en pastor än att vara en president över ett land. Porque aquí nosotros trabajamos con almas que pueden ir al cielo o pueden ir al infierno. För att i kyrkan så arbetar vi med människor där deras själar kan antingen gå till helvetet eller till himmelen. Acá Dios nos llamó Här så kallade Gud y oss. nos llamó para servir. Han kallade oss för att tjäna. Estamos dispuestos a imitar a Jesús. Är vi disponibla, är vi villiga att tjäna Gud? ¿Quién se atreve a decir, sí, estoy dispuesto a imitar a Jesús? Vem här är villig att ställa sig upp och A ver. säga ja, jag vill Vamos, tjäna det här? los valientes, a ver quién levanta la mano y dice, yo estoy dispuesto a servir a Jesús. A eso. Vilka här är villiga att lyfta upp handen och Así säga me jag vill gusta. tjäna Gud? Así me gusta, Det är så jag gillar det. con carácter, Med karaktär, con valentía. med modighet. Yo estoy dispuesto a servir a Jesús, pase lo que pase. Jag är villig att tjäna Herren oavsett Si vad som händer. Si Él entregó su vida por mí, ¿cómo yo no voy a servirlo? Om han gav sitt liv åt mig, varför ska jag inte tjäna honom? ¿Cómo yo no voy a hacer algo poquito para Él? Hur ska inte jag göra lite åt honom bara? Que para Él va a ser mucho. Men för honom kommer det att vara mycket i hans ögon. Dios nos llama a servir, hermanos. Gud kallar dig och mig att tjäna. Dios quiere que los sirvamos a Él y a los demás. Gud vill att vi ska tjäna dig och mig och alla andra. No debemos servir solamente al que nos ama, Vi ska inte bara tjäna dem som vi älskar. debemos servir también al que no nos ama, Vi måste också tjäna den som inte älskar oss. tal cual lo hizo Jesús. Så som Gud, Jesus gjorde. Amén, hermanos. Oramos. Padre, Fader, gracias, Señor, por tu palabra. tack för ditt ord, Fader. Gracias porque tú, Señor, todo nos enseñaste con tu ejemplo, Padre. Tack för att du lärde oss via ditt exempel, Fader. Con tu ejemplo nos mostraste todas las cosas, Señor. Med hur du levde så lärde du oss alla saker, Fader. Tú no solamente hablaste, Señor, Du pratade inte bara, sino que tú lo demostraste, Señor. utan du bevisade också. Demostraste tu amor en la cruz. Bevisade din kärlek för oss i korset. Demostraste cómo debemos servir, Señor. Du visade oss hur vi ska tjäna alla andra, Fader. Tú nos mostraste cómo hacerlo, Señor. Du visade enkelt hur man ska göra det. Señor, estamos aquí dispuestos a servirte, Señor. Vi är här villiga, Fader, i att tjäna dig. Estamos dispuestos, Señor, a estar contigo en todas. Vi är villiga, Fader, i att gå in i allt med dig. Señor, úsanos. Fader, använd oss. Úsanos, Señor. Använd oss. Hay mucha gente que necesita, Señor, Det finns många människor som behöver hjälp, Fader. por medio de nuestro servicio, Señor. Genom vårt tjänande, Fader. Queremos llegar a ellos. Så vi vill komma fram till dessa människor. Que cuando los nuevos vengan, Señor, Så att när de kommer podamos recibirle con el amor tuyo. så kan vi ta emot dessa människor med din kärlek. Podamos recibirle con esa sonrisa, Señor, Med ditt leende, Fader. Ta emot dem. de agradecimiento, Med tacksamhet. de gozo. Med lycka. Porque tú, Señor, todo lo mostraste.
con tu ejemplo. För att du visade allt genom ditt exempel här på jorden, Fader. Gracias, Señor, por salvarnos, Tack Herre för att du räddade oss. por rescatarnos, För att du räddade oss. porque ahora estamos en la luz. Och nu, idag är vi i ljuset. Gracias a ti, Señor. Tack vare dig, Fader. Te glorificamos, Señor. Vi upphöjer ditt namn. Gracias. Tack. Amén. Amen.